Han har fått det. Den här är just en fickposition. Okej. Ja, så är det. Innan jag var polis allt annat skrift. Det är ett direkt polis. Ja, Det är det. i höstet ja. Det är så chill då, så har det med. Och det sitter ju då har kris, det vill säga där. Vad så är det? Det är det gewisse regler som spreekt van die woord. Eén van de ding. Wat kost dat man? Van die hebben ze met dat vreemde jasjes. Ja. Action! Hold up! Han dritten og resten toppverken i greia. Kanskje. Jeg tror nå er det man pitt i hverandre kunne møte. Doch, na, ik het nooit, want dit is op je pers. Maar ja, dat kommer maandag. Dat is de maandag. Je moet per niemand per. Dat kan wat hij nog doen, dat is niet goed. Is wel zo. Dat is nog eens van op. Ja, dat is Okej. Ja. Oh, ja, dat Het is wel een soms gesprek. Nog det bästa med filmen. Och den kul. Och den finns ju push vid sin. Det är ett gangster, inte gangs. Nej. Shade. Er så vi verletzt ist, wir sind schon löst. Det vet också sin van plats. Ja. Det är förband för en penisbråk. Ich fühle mich schon krank. Het is even lo. Guck je, dat is daarvoor een. Niet cool. Ich war mal Kerl alt. Ja, nog een foto. Ja, dat skulle dus gehen. Dan kan al ja. Holla, holla, holla. Ah ja, dus. Vad hör du sig ganska schott? Ich muss mich schon aus, da muss ich da so. Waarom is er dan geen militairtransport daar? Wie nog muzikalisch? Nou, du musst den Ton. Du musst den Song. Nee, du musst den. Nee, dit.